Tikka T3X, det är ju en av de studsarna som säljer mest varje år i Sverige. Det vill säga det finns en och annan ute i skogarna. Och vill man ha ett sätt att personifiera den här, antingen då gällande rent estetiskt och även praktiskt, så ska man självklart passa på att sätta dit de här utbytbara greppen som finns till T3X. I år kommer det tre härliga färger, nya. Två härliga och en lite mer diskret kan vi säga. Vi har den här rosa, eller telemagenta som den heter. Traffic Yellow och en som heter Stone Grey. Rosa, gul och grå kan vi för enkelhetens skull säga. Alla de här tre varianterna nu som kommer i år, de är soft touch belagda. Och det gör ju att man får ett ännu bättre grepp än de helt vanliga greppen. Och det finns då i alla tre varianterna det, jag ska säga, vanliga greppet som är lite mer öppet. Och sen det här som är mer vertikalt och som har lite mer handutfyllnad. Och sen då som sagt även framstocken såklart. Även den då gör att den blir bredare, man får lite mer att hålla i. Att byta eller då komplettera de här, det är ju jätteenkelt. Man behöver en Torx-mejsel, Torx 25 är det storleken på den. Och sen behöver man något lite mindre som man kan stoppa in i rembygelfästet. För den behöver man ta bort när man ska sätta dit framstocken. Vi tar bort rembygelfästet, skruvar ur skruven som sitter här mitt på. Så trär man på framstocken. Skruvar tillbaka samma rembygelfäste. Pistolgreppet, en skruv, samma dimension på mejseln. Lätta på den skruven som sitter här bak. Ta bort. Sätt dit. Skruva i skruven. Färdigt. Om du då byter till någon av de här så sticker du definitivt ut. Och vi har ju lite andra färger sedan tidigare. Personifiera din Tikka så behöver du inte alls vara orolig att någon tar din bössa efter lunchsamlingen. Vad kul att du hängde kvar och kollade på hela den här videon. Glöm inte bort att prenumerera för att inte missa någonting av det som vi släpper. Och vill du titta på någonting mer så har du alternativ här på sidorna.